Hej! Nu tänkte jag prata om försvarsmekanismer inom det psykodynamiska perspektivet. Och då får vi börja med den här herren. Det är Sigmund Freud, om du kanske känner igen honom. Och Freud är ju lite av fadern till det psykodynamiska perspektivet. Han utvecklade ju tankarna kring detet, jaget och överjaget som vi har pratat om tidigare i kursen. Han, får man väl säga, fokuserade inte jättemycket på jaget. Utan det var först mot slutet av hans liv som han började intressera sig kring en central jagfunktion. Istället blev det hans dotter, som man kan se på bilden här, Anna Freud, som kom att utveckla tankarna kring den här centrala jagfunktionen och framför allt då försvarsmekanismerna. Vad är då en försvarsmekanism? Jo, det är mentala reaktioner som vi människor omedvetet använder oss av. Det är något som jaget tar till när trycket från detet, samhället och överjaget blir för stort. Man kan säga att det är ett försvar från ångest och jobbiga känslor. Och försvarsmekanismerna kan alltså hjälpa oss att bevara vår självbild, den bilden vi har av oss själva. Och det var liksom det centrala i den här jag-funktionen, att upprätthålla en tillfredsställande självbild. Det finns många olika försvarsmekanismer, och här kommer jag ta upp de som läroboken tar upp. Och de aktuella sidorna i läroboken är sidan 30 till 32. Först och främst så har vi bortträngning. Här tränger man bort eller glömmer obehagliga upplevelser. Ett exempel skulle kunna vara att en person som blivit borttappad i ett köpcentrum inte minns händelsen. Men varje gång hon eller han går in i en galleria eller ett shoppingcenter så uppstår det ångest eller svårt att andas och personen måste gå ut direkt. Det kan även vara en person som har varit med om ett sexuellt övergrepp som liten, som förtränger händelsen så att den glöms bort helt enkelt. Nästa försvarsmekanism som jag tänkte att vi skulle ta upp är projektion. Här för man över sina egna förbjudna eller icke önskvärda egenskaper och känslor på andra. Som exempel, ta en kvinna med ett starkt och förträngt begär eller lust att ha en affär vid sidan om sitt äktenskap kan komma att anklaga upprepade gånger liksom sin man för att vara otrogen mot henne. Och det är en form av projektion då. I extrema fall kan den här projektionen utvecklas till ren förföljelse eller mobbning. Och liksom som ett syndabockstänkande kan man säga. Sen har vi förskjutning. Det innebär att man tar ut känslor som man har för något eller någon på ett annat objekt eller person. Så till exempel så säg att man får en rejäl utskällning på jobbet av sin chef. Och sen när man kommer hem så skäller man istället ut sin sambo för att hon är en slaver eller aldrig städar. Så det är liksom en förskjutning här. Förnekande. Här
vägrar man att inse sanningen och tolka situationer på ett subjektivt eller orealistiskt sätt så att det inte väcker ångest då. För det är ju som sagt vad syftet med försvarsmekanismen, att dämpa ångesten. Så här kan man kort och gott säga att förnekande det är att man ljuger för sig själv. Säg till exempel att Pers fru dog för 3 dagar sedan, men Per är övertygad om att hon fortfarande lever och vägrar att lyssna när andra påpekar att hon faktiskt är död. Ett annat exempel kan vara en individ som fått ett cancerbesked som hon eller han vägrar inse. Att det finns en möjlighet att hon eller han inte kommer tillfriskna. Så att det är helt enkelt att man ljuger för sig själv. Just för att dämpa ångesten, att ta det här fakta till sig är för jobbigt för jaget helt enkelt. Sen går vi vidare till regression. Och regression innebär att man går tillbaka till ett tidigare utvecklingsstadium och beter sig barnsligare eller mer omoget än ens faktiska ålder. Till exempel då, människor som drabbas av en stor sorg, till exempel en förlust av en nära anhörig, kan vilja bli omhändertagen eller slippa verklighetens hårda krav. Ett annat exempel kan vara ett barn, ett ungt barn, kanske en 5-åring, som får en lillebror och då blir svartsjuk och det leder till att det här barnet går tillbaka i sin utveckling och börjar suga på tummen. Hela tiden vill jag sitta i pappans eller mammans knä och kanske börja kissa på sig igen. Så det är alltså ett steg tillbaka i utvecklingen där. Nästa försvarsmekanism jag tänkte ta upp här är rationalisering. Och här tolkar vi verkligheten och oss själva så att vi framstår som något eller som så tilltalande som möjligt. Vi framställer alltså våra motiv och önskningar som bättre än vad de egentligen är. Och här kan man ha exemplet då Vanja som är ute med sin kompis Kristoffer. På festen träffar hon Johan, en kille som hon är intresserad av. Hon lämnar festen för att gå på café och prata med Johan, trots att hon och Kristoffer har lovat varandra att inte gå från festen utan den andra. Och här kommer vi då in i själva rationaliseringen. Vanja tänker att Kristoffer ändå står och pratar med Lisa. Och det är lika bra att hon går så att hon inte är i vägen för dem. Så det är helt enkelt en rationalisering för att dämpa ångesten kring hennes agerande. Sen har vi reaktionsbildning. Och reaktionsbildning det innebär att man beter sig tvärt emot det man egentligen känner. Ett exempel här kan till exempel vara att om det i klassen börjar en ny tjej som man egentligen gillar och eller gillar riktigt mycket. Men istället för att visa det så är man otrevlig mot den här tjejen. Så då är det liksom för att det kanske är så ångestbildande för jaget så att då blir den här reaktionsbildningen att beteendet är tvärt emot. Det kan ju även vara att åt andra hållet, att till exempel har man starka negativa känslor mot någon så kan man reagera med att vara väldigt trevlig och tillmötesgående som en form av reaktionsbildning då. Sublimering.
Här omvandlar man egoistiska, aggressiva eller sexuella driftönskningar som väcker ångest hos jaget, eftersom de inte är socialt accepterade, till någonting som är socialt accepterat. Alltså handlingar eller mål som är socialt accepterade. Här tar man alltså energi från ångesten och omvandlar det till, det kan vara till exempel övertidsarbete, det kan vara konstnärliga aktiviteter eller kreativt skapande eller sådär. Så att säg till exempel att man blir utskälld av sin chef. Säg att man är konstnär och man blir utskälld av en kund eller man får en dålig recension och istället för att kontakta den här recensenten springer man in i studion och målar väldigt aktivt och kreativt i flera timmar. Då är det en form av sublimering så att man omvandlar negativ energi till positiv energi kan man säga. Sen har vi eskapism. Och det innebär verklighetsflykt eller dagdrömmeri. Man skyddar sig från obehagliga verkligheten genom att tränga bort den under en längre period eller en kortare period. Och ett exempel här skulle kunna vara ett barn som har ångest över att föräldrarna håller på att separera och då kan ta till dagdrömmeri för att dämpa den här ångesten kring separationen. Sen har vi nästa och det är också sista försvarsmekanismen jag tänkte ta upp här. Det är isolering. Och det innebär att en individ separerar tanken från känslan. Man kan berätta vad som har hänt helt sakligt, men man känner inte efter hur det känns helt enkelt. Och den här försvarsmekanismen kan till exempel förekomma vid sexuellt övergrepp eller annat trauma som ett bankrån till exempel. Där en individ då helt sakligt kan berätta om händelseförloppet utan några som helst känsloyttringar. Det var alltså försvarsmekanismerna som lyfts i läroboken. Lycka till med testa dig själv där du kommer få testa de här kunskaperna kring försvarsmekanismerna. Ha det gott!